idag ska vi göra någonting helt annorlunda. Idag ska vi fara och besöka sanatoriet i Sandträsk. Och vi ska filma där och se vad vi hittar och lite sånt. Hallå, vill du äta nu? Jag vet inte, jag är lite sen kanske. Ja, vad bra! Hallå! Jag försöker hitta hit på den här jävla skrivan låten. Den är för fan avstängd nu. Den står igång, asknäckt. Skulle vilja öva då för förväntningar på dagen. Det kommer bli oerhört intressant. Jag fick en liten sån här TBC-släng igår, förstår ni så. Livestream klockan 23, vi ska övernatta. Foderplats. Så. Ja, hoppa. Nu ska vi iväg. Ja, man får ju skämmas. Helt fint. Är det helg eller jol, eller är det jol eller helg? Jag kan tro för att jag har jolo. Jolot valde mig, jag valde inte jolot. Hanterade. Ja, vi har en liten katt och katter brukar reagera på det här ljudet. Max går in på Max. Det är ju bara kul. Inget tåg, nu kör vi! Oh, jag hann över! Jaha. Jag ser ut och var den här. Farmor jobbar här. Och så när vi är som färdiga så gick vi till utgången här borta. Alltså jag... Shit. Alltså det här är inte lite kul. Vi måste ner i källan. Ja, alltså vi, ni, om ni går ifrån mig, då kommer jag strypa er. Vänta. Gå. Man vill luta oss. Morsan och farsan vill jag se också. Morsan är min köp. Vi är fan frönt. Alltså för fan, det här är äckligt. Här är du av. Kolla. Oj, syns det bra? Ja, jag tror. Alltså om de skrämmer oss de andra, jag kommer aldrig förlåta dem. Och här var det lite ljusare. Här är trappen! Receptionen. Vi får ha bort det. Sänger han av med. Jävlar du! Alltså batteriet kommer ju ta slut. Vänta, det går att ta sig in här. Där har jag. Ja. Vänta då. Kolla här. Det här är ganska. Åh jävlar. Synd att den inte knarrar. Var nej? Fax hade de väl inte de fått rätt. Men det var ju ända fram till 80-talet de användes. Mm. Den funkar. Va? Vissa knappar funkar. Fan vad tufft. Ja, du får ju aids om du rör den där. Hur går det Felix? Det går skitbra. Fy fan vad coolt det här är. Helt sjukt. Max, vart är du? Det där var ju kul. Dörr, jävlar. Åh, här är ju trappor. Den här kan vi gå. Vi filmar in genom det här hålet. Man ser... Nej, det går att krossa det också. Tyst! Satan Felix. Jag menar Leo. Kolla, här är vår Skywalk tror jag. Kolla, ett ljus i mörkret från. Ett ljus i mörkret från. Vars är när du? Dit ska vi. Och den andra. Vart? Där gick de. Nej. Jo. Vart då? Vilket fönster? Förbi fönsterna. Där. Två tror jag såg. De gick som bredvid. Vi jagar tre personer i huset. Ja. Vi är jagade. Det var bara. Ja. Jag vet inte om det är väldigt bra. Nej, man ska använda huset. Har någon en penna på sig? Åh, oh, fy fan. Oh, jag får bajsa ner mig. Reflektionen av mig. Film. Vad är det här? En säck. Nej, det är seriöst en säck. Här? Ja, men... Ja. Vad är det här? Kom och titta! Ja, då kommer det Elias. Tyvärr, jag måste... Ah. Monteringsföreskrift. Det blåste från höster, det kändes som att någon bara så här drog på huvudet. Alltså när jag gick förbi här så blåste, så kändes det som att någon bara... Så. Kolla i köket, det är ju för fan från... Ska gå igenom. Det var fan det här. Du grej. Alltså, 22.53. Åh, oh, här!
Här fanns det mycket spännande. Vad är det här? Styckningsschema för... människa, man bara... Sverige! Shit, jag startar på en kör. Här är ju toalett. Det här är toalettpapper, ser ni det? Men ta inte allt! Känn på det. Här är arvet till dig, Lisa. Du får 40 000 miljarder kronor. Vad det? Och det är Lisa. Det är väldigt mycket pengar. Åh, fy fan vad äckligt. Jo, det här för... Vad fan är det här? Det är som man kan vara smarten. Kaffe! Kaffe! Huskvala. Välfärd. Masugn. Åh. Kommer två bränna döda barn. Det är så... Gatan! Jävla ord! Men där kom vi in. Vad är det? Är det blod eller? Nej. Va? Vänta, kolla här. Nej. Fy fan, du. Nu får vi AIDS. Hej då. Oj, jag ska spela. Tar ni det där kommer ni få AIDS. Ser du den där pricken där? Var är det här? Ja, just där. Det är också Jesus. Jag tror det är samma rulle. Ja, det är bara stor. Men inte kommer det hända något. Gå nu. Det säger de i alla skräckfilmer. Alltså öppna ett fönster och pissa. Det här är inte helt bra. Grabbar! Nej! No way! Det där... Nej! Fy fan! Okej. Vad är det här? Nej, inget sånt där. Får Elias min skoter. Ja, tack. Åh, den föll ner från taket. Se, se. Hur? Vi fann det. Är det här sista videon? Det är det. Jag tog dem av sked. Gud har... Det är någon bakom mig. Fan vad äckligt det var. Stackars han som dog här, de fick inte se Game of Thrones. Wow. En död mus! Och den låg i den här bollen. Harry, tog då! Det här är jobbigt att andas. Jag kan stanna här inne så länge. Är det pisspö? Vad sa du? Pisspö? Helvete, jag orkar inte. Vargens son. Tack så mycket för besöket! Frihet! Nej, det gick ju. Jag är lite halvdö, men... Vad fan? Jula liksom. Vad får sanatoriet? 10. 7! 7! Nej, jag ger den en femma. Jag ger den också. Femma! Ja, femma, du gick sist hela tiden, jag.